Det här är Conny. Han har ramlat och gjort illa ryggen. Därför har han kommit till sjukhuset idag tillsammans med sin mamma. Hej Conny, välkommen hit. Jag heter Ellen. Du har visst gjort illa ryggen. Ja, det var så tokigt. Conny låg och läste igår kväll i smyg. För det var alldeles för sent och jag hade sagt åt honom för länge sedan att han måste släcka. Men så måste han ha somnat till mitt under läsningen. För plötsligt ramlade han rakt ner på ryggen. Aj! Han skrek till så hela familjen vaknade. Oj då, det måste ha gjort ont, Conny. Ganska mycket. Det var svårt att sova. Fast det var bra att jag fick läsa klart sista kapitlet. Mamma sa att jag fick det. Vi ska undersöka din rygg med något som heter magnetkamera. Det är en stor apparat som kan ta bilder av hur kroppen ser ut inuti. Den heter magnetkamera för att det finns en jättestor magnet inne i kameran. Vet du vad som är så speciellt med magneter, Conny? Ja, det vet jag. Det har jag läst i en bok om hur saker fungerar. Om man håller en metallgrej, till exempel en sked, framför en magnet så dras liksom skeden framåt och fastnar på magneten. Ja, just det. Vad du kan. Precis så är det med den här magnetkameran också. Den drar till sig saker av metall. Därför måste din mamma ta av sig sina smycken innan vi går in i rummet. Oj mamma, då får du ju ta av dig nästan allting. Men det som är bra med magneten är att den hjälper till att ta bilder på hur din rygg ser ut inuti nu när du har ramlat och gjort dig illa, Conny. En del barn som ska undersökas med magnetkamera får kontrastvätska också. Kontrastvätska är ett slags vatten som gör att bilderna på hur kroppen ser ut inuti blir extra tydliga. Ibland får man dricka kontrastvätskan. Och ibland får man kontrastvätskan direkt in i blodet. Då måste man först få ett stick. Sen sprutas kontrastvätskan in genom en tunn liten plastslang. Om du vill veta mer om hur det är att få ett stick så kan du titta på filmen om Billy Bläckfisk när du har sett färdigt på den här filmen. Här ska du ligga. Sen åker sängen in i den där tunneln som kallas för magnettunnel. Magnetkameran skickar ut osynliga radiovågor som tar bilder på hur din rygg ser ut inne i kroppen. Radiovågorna slås på och av hela tiden. Och därför låter det ganska mycket. Och det blir mer än 100 bilder. Mer än 100? Varför måste det vara så många bilder? Det är för att alla bilderna skickas till en dator som sätter ihop dem till en slags film som en röntgendoktor ska titta på sen. Det behövs många bilder för att filmen ska bli tydlig. Eftersom magnetkameran ska ta så många bilder så måste du ligga stilla ganska länge här på sängen. Men det tror jag du klarar bra. Kan man få läsa något under tiden? Nej, man kan inte läsa. Men du kan få lyssna på musik i hörlurar om du vill. Eftersom magnetkameran slamrar och bankar så mycket medan den tar bilder så kan det vara skönt att höra på någon musik. Du kan också höra mig i hörlurarna när jag pratar med dig. Vi kan väl pröva så ska du få känna hur det känns. Okej då. Jag tog med den här skivan som du brukar lyssna på hemma, Conny. Och så sitter jag här bredvid dig hela tiden. Jag ska prova att låta dig åka in lite i tunneln så får du känna hur det känns. När sängen åker in i tunneln tycker Conny först att det känns lite läskigt. Han ser ju inte längre sin mamma och inte heller Ellen. Men så hör han Ellens röst i hörlurarna och då känns det lugnare. Han låtsas att han och Ellen är kaptener på varsitt rymdskepp. Och att de är utskickade på ett viktigt uppdrag i rymden. Det verkar ju gå jättebra för dig, Conny. Tänk bara på att försöka ligga alldeles stilla sen när vi börjar undersökningen. Jag kommer att säga till när du kan röra lite på dig.
Nu går jag in här bredvid där knapparna finns som jag ska styra kameran med. Men du kommer att höra mig hela tiden i hörlurarna, Conny. Är du beredd på att ligga riktigt stilla nu, Conny? Så börjar vi. Ja, jag är beredd. Nu kommer det att bullra och låta alldeles strax. Och det betyder att kameran har börjat ta bilder av din rygg. Det låter väldigt högt när kameran sätter igång. Conny låtsas att rymdskeppet som han är kapten för just ska lyfta från jordytan och att ljudet beror på att raketmotorn startar. Han försöker ligga så stilla som möjligt, men det kliar lite i hela kroppen. Därför blir han jätteglad när han hör Ellens röst i hörlurarna. Nu är första bilden klar, så nu kan du röra lite på dig, Conny. Och så får du ligga alldeles stilla igen, så ska kameran ta fler bilder. Jag sätter på din skiva under tiden. Snart. Jag är hungrig. Är du hungrig, lilla gubben? Det är säkert för att inte du åt någon frukost i morse. Du var ju lite nervös när vi skulle till sjukhuset. Försök ligga stilla lite till, Conny. Nu är det bara ett par bilder till som ska tas. Okej. Conny börjar tycka att det är jättetråkigt att ligga så stilla hela tiden. Och ganska jobbigt också. Ska det verkligen ta så här lång tid? Flera gånger säger Ellen att hon ska ta några bilder till. Musiken har tagit slut i hörlurarna. Men nu har Conny vant sig vid hur magnetkameran låter, så han behöver ingen mer musik. Men han blir bara mer och mer hungrig. Till slut, äntligen, börjar sängen åka ut från tunneln igen. Så där, nu tror jag att vi är klara för idag, Conny. Du har verkligen varit duktig och legat still jättelänge. Nu kan du få följa med mig in till röntgendoktorn som ska titta på alla bilder som magnetkameran har tagit av din rygg. Här sitter doktorerna och tittar på röntgenbilder. Varje gång ett barn blir röntgat på sjukhuset så skickas bilderna till datorerna i det här rummet så att doktorn kan titta på dem. Hej hej Conny, jag heter Sebbe och är doktor. Här ska du få se på fina bilder på din rygg. Kom lite närmare datorn bara. Det verkar inte vara något fel på din rygg, Conny. Du hade tur den här gången. Man ska vara lite försiktig med ryggraden, för där finns många viktiga grejer, ser du. Visste du att en del av din hjärna faktiskt sitter i ryggen? Va? Min hjärna? Finns den i ryggen? Hjärnan sitter väl i huvudet? Ja, jag vet, det låter lite konstigt. Men titta här, ser du, ska du få se hur det hänger ihop. Hjärnan sitter inne i huvudet, men från hjärnan går en slags trådar som kallas nerver och som finns i hela kroppen. Nervtrådarna går genom hela din rygg och ligger i något som kallas ryggmärgen. Och ryggmärgen kan också tänka. Och om man lägger handen på en kokhet platta på spisen så gör ryggmärgen så att man rycker undan handen jättesnabbt. Vad konstigt. Ja, visst är det häftigt.
Ryggmärgen är så viktig så den ligger innanför en hel lång rad av små hårda benbitar som kallas ryggraden. Den är en del av hela skelettet som finns inne i kroppen. Om man ramlar och slår sig kan man skada ryggraden och ryggmärgen som finns där innanför. Men din rygg ser hel och fin ut, Conny. Vad bra, och nu gör det inte ens ont längre. Men jag är jättehungrig. Jag är så hungrig att jag skulle kunna äta upp en hel kokosnöt. Då tycker jag att du ska få äta någonting nu, Conny. Vi är klara för idag. Conny! Ligg inte och läs för länge nu. Du ska släcka nu. Conny! Ja, mamma.